Den här huggormen har just lämnat sin vinterdvala. Det är fortfarande kallt, så han är stel och långsam. Hans svarta skinn absorberar solvärmen och snart rör han sig snabbare. En annan huggorm har blekblåa ögon. Ett tecken på att det är dags att ömsa förra årets skinn. Allt handlar om att imponera på damerna. Han drar av sig det gamla skinnet. Och en stilig, ljusgrå huggorm med svarta zigzagränder kommer fram. En mus tvättar sig flera gånger varje dag. Men den använder inte tvål och vatten. Den tvättar bara pälsen med hjälp av tungan och tassarna. Skogsmöss är väldigt bra på att klättra i träd. De använder svansen för att hålla balansen och för att styra dem genom luften när de gör ett långt hopp. Det här musparet har råkat välja samma träd. Och de gillar verkligen varandra. Och nu är det dags att para sig och få massor av ungar.